Dag 628. Idag kom det många uppdateringar från Cherson-regionen. De mest intensiva sammandrabbningarna ägde här rum i och runt Krynki, som är den enda bosättningen på flodens östra strand där Ukraina inte bara lyckats upprätthålla ett brohuvud under lång tid, utan också kontinuerligt utökade. Efter att Ukraina stått emot en rad ryska attacker och till och med i ett bakhåll helt eliminerat en sån rysk attackenhet, intog Ukraina en mer aggressiv hållning och började expandera utåt. Geolokaliserade bilder visar att ukrainska styrkor gjorde marginella framsteg längre in i Krynki, vilket bekräftas av The Institute for the Study of War. Dessutom medgav ryska källor att ryska styrkor försökt men misslyckats med att driva bort ukrainska styrkor från Krynki och att ukrainska styrkor genomför offensiva operationer. Istället för att försöka trycka ut Ukraina från den östra stranden gick ryssarna istället gradvis över till försvarsläge och försökte stoppa den ukrainska rörelsen, särskilt den mot Kosatj-Lahari. Ryska analytiker bedömde situationen och hävdade att Ukraina fokuserar på just detta område för att förbereda marken för att senare röra sig in i skogen. Och som du kan se ligger det ukrainska brohuvudet precis framför. Huvudtanken bakom att först utöka kontrollen över Krynki är att skära av eller åtminstone minska leveransen till de ryska styrkorna som är i skogen. Och efter att ha underminerat det ryska försvaret i skogen och tagit kontroll kommer Ukraina att ha mycket bra positioner för att gömma sina styrkekoncentrationer och det kan förskansa sig ännu mer. Nyligen började ryska källor lägga upp massor med video på hur de använde tunga termobariska artillerisystem för att rikta in sig på ukrainska styrkorna i Krynki. Även om ryska källor jublade över denna användning av mer förödande vapen, bekräftade även dessa filmer att det ukrainska brohuvudet utökats mycket och att det inte förekommer några ryska någonstans i huvuddelen av Krynki, eftersom ryssarna inte använde TOS-1 för att träffa områden i närheten av sina egna styrkor. Målet med dessa attacker var att förhindra ukrainarna från att röra sig in i skogen. Eftersom att ukrainarna redan säkrat sina flanker var det uppenbart att attacken mot skogen är oundviklig. Tyvärr för ryssarna förhindrade inte kraftig beskjutning ukrainarna från att penetrera området djupare. Idag rapporterar ryska källor att Ukraina tog kontroll över flera ryska starka positioner i skogen och etablerade ett fotfäste. Vissa källor nämnde också att ukrainarna upprättade flera observationsposter längs kontaktlinjen, vilket minskar möjligheten för ryssarna att genomföra en framgångsrik motattack. Speciellt då dessa observationsposter bara är kameror. Dessutom fortsatte ukrainarna att identifiera och förstöra ryska elektroniska krigsföringssystem i området för att säkerställa att deras drönare kan flyga så fritt som möjligt. Idag släppte ukrainska källor flera videor som visar hur ukrainska styrkor korsar floden och förstärker enheterna på den östra stranden för ytterligare offensiver. Ryska källor började slå larm om att dessa enheter skulle utnyttja det nyskapade fotfästet i skogen och flytta längre söderut. En av de ukrainska soldaterna i videon nämnde att de vid ett tillfälle försåg den östra stranden med tillräckligt med mat och ammunition för att räcka i en vecka. Och det var uppenbarligen inte det enda tillfället så skedde. Ukrainarna fyller ständigt på förråden i gryningen med dimman som täckmantel då ryska drönoperatörer kämpar för att kunna genomföra spaning. Ryska källor rapporterar också att Ukraina satt in ytterligare enheter för aktioner på den östra stranden, vilket betyder att när brohuvudet växer, då ökar antalet soldater som kämpar i sektorn proportionellt. En ukrainsk analytiker rapporterade att ryska styrkorna har engagerat relativt få enheter för att försvara flodstranden, vilket medför att de inte adekvat kan svara på ukrainska operationer. Han drog slutsatsen att ryssarna bestämde sig för att bevara sina stridskrafter till förmån för andra områden såsom Zaporizhia och Avdiivka. Denna inställning är mycket gynnsam och låter ukrainarna genomföra markangrepp i skogen samt vidareutveckla den offensiva operationen på Dnipros östra strand. Vi hörs i nästa rapport.